Tjena och välkomna till YouTube-kanalen. Nu vill jag vara lite influenceraktig här och visa när jag går in för stugdörren och kliver fram till vardagsrummet och hämtar en pall. Så nu sätter vi igång med videon. Tjo YouTube, vad händer brorsan? Nej men tjena och välkomna tillbaka till den här aktiva kanalen. Och jag vet inte vad det här blir riktigt för video. Jag tänker bara berätta lite om hur läget ser ut nu och vad som kommer hända på kanalen framöver. Så, vad säger man? Vi kör. Ja, jag kommer fixa luvan snart. Lugna ner er. Jag kan väl börja med att säga vad fan jag har varit någonstans. Jag kan väl säga så här att när den här själva, det som händer i världen just nu, jag tror ni kopplar, jag vill inte säga det här för jag vill inte att videon ska bli gul. Det som händer i världen just nu har gjort att min skola har lagt ner, eller lagt ner, den är fortfarande igång men det blir distans och så här. Tittar ut. Vilket gör att jag är hemma, vilket jag trodde skulle vara en bra del. För mig i alla fall att fortsätta med YouTube och kötta det. Men då blir det ju att Allsvenskan stängs ner. Den kommer inte köras. Beslut kommer nu på fredag hur det ska bli med den. Så vi får se lite hur det blir med Allsvenskan den här säsongen. Så där sket ju det sig. Och sen är jag väldigt dålig på att komma på idéer. Vad liksom... Eller jag är hyfsad på att komma på idéer. Men jag vet inte riktigt vad ni som kollar vill se. Bortsett från just Allsvenskan och AIK och fotboll så här. Så jag vet inte riktigt vad jag skulle göra. Så det har blivit att jag bara mest har varit med kompisar och chillat. Och bara varit... Gjort skolgrejer liksom. Jag har inte gjort YouTube överhuvudtaget. Shit, det är ändå rätt fint väder idag. Oh jävlar, luvan, pin. Vilket är skittråkigt för jag, alltså, det här är något jag brinner för liksom. Vilket är, det är synd att jag inte har köttat på och gjort min grej liksom. Men nu har det blivit som det blivit. Men liksom jag har inte haft jättemycket i skolan heller. Så jag har ju bara kunnat kötta YouTube. Men det har jag inte gjort för att jag vet inte, jag är väldigt lat bara. Jag... Som sagt visste inte vad ni ville se vilket gör att det är väldigt svårt för mig att komma på liksom idéer och såna här grejer till just er. Nu i alla fall i läget så här att jag kommer chatta på YouTube. Jag sitter ju på ett annat ställe nu än vad ni kanske såg mig förra gången. Jag sitter ju faktiskt på min familjs stuga som jag har flyttat hit till nu. Kommer bo här stora delar av sommaren. Ja, flytta hem lite då, eller flytta hem. Jag kommer bo här, alltså jag kommer vara hemma lite då, men jag kommer främst bo här helt själv. Så jag kommer kunna köta mycket videos nu när jag bor liksom... Bo själv. Så ja, det är väl så det ser ut. Så nu kommer några klipp på när vi flyttade över grejerna hit. Så nu får ni se det. Börjar vi med flytten, Oskar? Nio blev utkastad. Jag blev fräkt från hemmet. Ja, men nu ska vi bära in den här till bilen. Åh, shit vad pin. Samma hoodie. Här luffar det också. Snabb spolning. Tuffa tider. Det går inte bra. Har vi anlänt? Ja, har vi anlänt, Borg? Vi har fan gjort om här. Vad tycker du? Jag tycker det är fett bra. Nu blir det verkligen två rum. För innan var det liksom, det var som ett stort rum. Ja. Nu liksom, här är kök. Och här liksom vardagsrum, sovplats. Ja. Där ska jag sova. Se Ola. Och lära Genshin. Yeah. Som sagt, jag kommer nog bo här. Nu kanske ni tror att det här gick jättesnabbt att säga, men nej. Så som sagt, jag kommer bo här i ungefär... Så som sagt, vilket jag tycker det är sjukt nice, för jag gillar att vara liksom... Jag måste störa och så här. Pff, fan. Jag älskar att vara ensam. Så som sagt, jag kommer nog att bo här stora... Nej, det var det alltså. Men nu kör vi. Som sagt, jag kommer nog bo här stora delar av sommaren. Jag är en person som gillar att vara själv. Men ibland behöver jag nog åka hem till familjen också. För de är liksom inte allt och så här. Så jag måste ju hem dit lite, vara lite med dem och så här. Och sen kommer jag ha kompisar här också. Liksom. Förhoppningsvis blir det bra content. Jag hoppas verkligen det. Och den här videon är inte så jättegenomtänkt egentligen. Jag bad om lite frågor när jag har ställt några. Så vi ska gå igenom dem snart. Men det är lite så här läget ligger till att jag har varit borta för jag har varit lat och prioriterat andra, inte fel grejer, för jag har varit med kompisar, familjen har haft skitkul liksom, så jag har inte prioriterat fel grejer, men jag har liksom lagt YouTube åt sidan, vilket jag tycker är sjukt tråkigt, för då det är bara ett minus som jag gör det egentligen. Så är det med det, men vi får se hur det blir med Allsvenskan nu, och om det inte blir av med Allsvenskan eller hur fan det blir där, så kommer jag sätta på mig vloggar den här sommaren och göra mycket annat roligt content. Men blir det Allsvenskan så kommer det också vloggar.
med AIK mot SK-serien också. Så nu ska vi gå igenom lite frågor jag fått. Och frågorna jag får när jag ber om frågor, de är lite komiska. Ni ser ju bara på några exempel här på skärmen. Och det är, alltså det är inga, jag kan ju lätt svara på dem, men det är inget jag känner att jag behöver dela med mig om egentligen, faktiskt. Så jag kommer skippa dem och bara köra frågor jag tycker är relevanta och värda att svara på. Så vi börjar med första. Hur går det med gymmandet? Nästa fråga. Nej, men ändå sen det här viruset kom så har jag bara varit hemma typ. Och när jag har varit ute så har det mest varit med liksom polare och vi har mest åkt bil. Så jag har inte rört mig alls mycket det här under den här tiden. Vilket är väldigt, det är inte likt mig liksom. Jag är väldigt aktiv, alltså aktiv, vad ska man säga. Jag är väldigt sportig kille liksom. Jag gillar att röra på mig. Så ja, jag har gått upp några kilo, man ska säga så. Så jag måste nog ta tag i det här. Nu när jag flyttat hit så känner jag ändå att jag kan gå ut på promenader, för det är sjukt fint här. Så det går inte så jävla bra om man säger så liksom. Right, men vi kör lite fotbollsfrågor också till er som verkligen gillar det och sådär. Så ni får något roligt att kolla på också. Fråga jag fick var, hur tror du att det kommer gå för AIK den här säsongen? Om det blir någon säsong så tror jag att jag och farsan tippar ju Allsvenskan i mars där. Men sen kom ju, några dagar efter kom jag beslutet att Allsvenskan inte skulle spelas. Vilket ju har gjort att den tabellen jag, eller den tippningen jag hade, har ju ändrats en hel del. För AIK hade mycket skador och sådana grejer också. Men nu har ju inte vi de här skadorna längre om Allsvenskan skulle börja nu. Så då har vi ju liksom en starkare trupp, vilket gör att min placering blir lite högre. Och jag kan ju säga vad jag hade satt dem på. Jag satte dem på en femte plats, vilket är... det är väldigt dåligt faktiskt, ska jag säga till AIK-mässigt. Men jag satte på femte plats, men nu tror jag väl, alltså jag tror det kommer vara högre. Jag kommer inte säga riktigt vad det är, ni får ni se på tippningsvideon. Yes, jag tror att det kommer gå helt okej. Vi har ju ändå starka spelare, vi har en bra trupp. Vi har offensiva, vi har härliga spelare liksom. Så jag tror det kommer bli, det kommer bli bra. Bättre än femte plats kommer det bli i alla fall. Så det kan jag nästan lova. Eller ja, det är fel att säga kanske, men ja, det fattar. Nästa fotbollsfråga är helt enkelt vilken frivillig spelare, om jag får välja en spelare i Allsvenskan som jag får ta in till Gnaget, vem hade jag då valt? Jag vet inte riktigt vad vi behöver riktigt. Jag känner att vi har en stark målvakt, vi har bra backlinje, vi har ett jäkligt bra mittfält. Sen vet jag inte om ytterspelarna är speciellt bra i mittfältet, men de funkar väl. Då har vi åt igenom de här. Sen har vi ju ett jäkligt bra anfall också, så jag vet inte riktigt vem vi skulle behöva. Men jag känner väl att man, jag vet inte, Max Svensson i Helsingborg kommer in i mitt huvud. För jag vet inte, jag gillar han på ett sätt. Han är snabb, ung. Kom igen, säg snygg också. Ja, Max Svensson säger jag. Han är också rimlig. Kevin Wright också som har ryktats, tycker jag skulle vara sjukt kul att få in. Sen fick jag en till fotbollsfråga, det är också den sista frågan vi kommer att köra. Men jag känner att ni får kommentera lite frågor som vi kommer köra i varje video nu. För jag kommer nog vlogga en del nu faktiskt. För jag tycker det är kul att vlogga, jag ska inte sitta här och ljuga om det liksom. Så jag tycker det är kul, vi ska vlogga lite. Men vem vinner Allsvenskan? Jag kommer inte säga riktigt, jag kan säga vem jag tippade i mars där. Jag tippade att Bayern skulle vinna Allsvenskan. Nej, men nu känner jag att jag tänkte cykla iväg till stranden, så ni får väl hänga med dit så avslutar vi den där borta. Så häng med. Fan, helt okej gött ändå alltså. Jävlar. Hur går det med gymmandet? Ja, lyssna på det. Anfådd efter att cykla fram och tillbaka. Kul. Tjena, nu har jag kommit till något som heter Ulriksdal. Jävlar, svårt cykla med han. Oj. Jag har kommit till något ställe som heter Ulriksdals slott. Och här har jag hängt en del som ung faktiskt. Med klassen. Ja, eller vad vill jag säga med det? Fan, jag är så anfall alltså. Är det känguru det där? Yes, det blev ingen strand för min del. För där var det något par som satt och... Nej, men de satt där och hade lite mysigt, så jag ville inte störa dem. Så jag tog en liten annan väg. Nu har jag typ gått en omväg runt hela skiten och kommit till något ställe som heter Ulriksdals slott. Där jag hängde en del med klassen som är liten faktiskt. Så det är lite minnen som kommer upp. Men jag har typ gått, ja det var typ där jag började cykla. Sen har jag gått typ runt hela här. Så var det typ någon som grillade där borta. Känner mig så ensam, alltså fan. Sen kom det en jävla skylt där att man inte får cykla, så jag bara var tvungen att gå liksom. Skitkul. Nej, men det är massa slott här. Jag kan tänka mig att det är inte så omtyckt om man cyklar runt och låter. Så ja, men vi kör ner här och sen avslutar vi dem där nere. Så häng med. Ajt. Nu har jag kommit till ett väldigt TB-ställe här alltså. Jävlar vilket ljus alltså. Nej, men på den här platsen så varje år så fick niorna köra, vad heter det, brännboll mot lärarna.
Och när vi gjorde det då, när vi gick ut nian där, så jag kommer fan inte ihåg vad det blev. Jag tror vi torskade alltså. Så det var lite pin. Jag vet inte varför jag berättar det här, men det är, fan, det kommer upp mycket minnen här. Så jag har varit här sedan jag var, gick i trean typ. Ettan. Sex år. Det var fan fint alltså. Ey bro, lägg instabilden när jag står där helt oförberedd walla. Nu ska jag bara hitta hem också, men det blir en liten gåta. Nej, men jag tänkte faktiskt avsluta videon här. Jag vet inte riktigt vad det här var för video. Det var bara, jag vill bara visa att jag är tillbaka och att jag lever liksom. Så tack så jävla mycket för att ni kollade på den här videon. Och ta hand om er. Hoppas familjen har bra och hela den biten. Sen kommentera lite frågor som vi kan använda i videos. Och kommentera lite idéer vad ni vill att jag ska göra på vloggarna och såna här grejer. Och ha en bra och fortsatt trevlig vecka. Så hörs vi. Tack för att ni kollade. Ta hand om er. Bye. Där ska jag sova. See you alla.